Ja, du vill ha en sladdlös sån här. Ja, en sladdlös. Alltså utan slang. Ja. Det hade varit trevligt. Ja, men det är helt rätt. God morgon allihopa! God morgon. Eller ni kanske inte ser det här på morgonen. Det är tidigt på morgonen nu i alla fall. Ja, och vi har fått våra tujor. Jajamän. Nu har vi ju satt dem då här, den vägen. Och även där borta. Men vi har ju skippat Ja, jag bak. går bort och visar sen. Ja, vi har Ja, skippat vi skippade bak. Vi beställde 65 stycken tujor. Och där får vi väl se vad vi vill ha. Om vi vill ha likadana tujor eller om vi vill ha någonting större. Eller? Ja, alltså köpa större direkt. Köpa större direkt, ja. Så jäkla dyrt. Det är dyrt. Och vi beställde 80 till 100. Men den mest exklusiva. Ja, såklart. Vi ska ha den. Jo, men jag kände, Men nu får bara ingen dö. Det är det. Nej, och man ska egentligen plantera dem här på hösten eller våren. Och vi planterar dem mitt i sommaren. Inte hög som galnaste värmeböljan på länge. Varför gjorde vi det då? Nej, men vi beställde dem för några veckor sedan. Ja. Och man tänker ju inte att det ska bli så här. Nej, och det blev det ju då såklart. Galet. Men idag är det sjukaste som ska hända. Ja. Vårat swimspa ska in. Ja. Och där kommer han. Helikoptertjänst. Nej, du driver. Nej. Det ska ju åka in alltså med en helikopter. Ja. Alltså det är det sjukaste. Ja, men det är mycket som händer idag. Mycket. Gardiner det håller på att sättas upp där inne. Alltså det händer så mycket. Ahlsell kommer och levererar allt trallvirke. Allt trallvirke och allting händer exakt samma tid. Ja. Så jag vet inte hur vi ska lösa det här. Jag vet inte heller. Nej. Jag har inte velat sätta upp kameran för vi kommer liksom inte ha tid att filma. Jag tror inte när helikoptern kommer med helikoptern ska. Du får vara lite kameraansvarig. Jag är kameransvarig och du löser så att det inte trillar på vårt hus. Nej. Snyggt. Nu kör vi den här dagen. Kör lite mer vatten. Jag går och visar på andra sidan. Gör det. Just det, ni har ju inte sett att vi har gjutit plattan här för Swimspot. Och det gjorde ju jag, en kille som heter Sebastian som ni träffade tidigare och farsan. Det var nervöst. Betongbilen kom in där igenom. Riktigt, alltså jag höll på att kräkas hela tiden. Här är tujorna på den här sidan. Riktigt fint. Så man kan ju tänka sig om 3 år när det har vuxit upp lite till. Fått lite form och speciellt inte så här ihopkladdade som de är nu. Och så byggde jag och farsan en riktigt nice blomlåda, eller på att säga häcklåda. Vad kallar man? Sjukt nice. Målare som huset. Och den här kommer då fungera som avskärmare. Vad tycker ni? Var det smart? Vi har ju sovrummet där bakom. Inte för att vi är oroliga att någon ska titta in, men det är mer så här. Boxa in det lite och även få bort lite vägljud när vi är på vår härliga altan. Content skapas. Ja, verkligen. Alltid. Usch, nu jäkla sliter farsan nere. Jag är så glad att mina päron är här och hjälper oss. Ja, alltså du hade inte klarat det här. Nej, men jag hade inte fått tummen ur och gjort allt det vi har gjort. Nej, men vi vet inte heller hur man gör, älskling. Nej. Alltså, vi hade inte kunnat gjort något. Sånt går ju att hitta. Ja, fast då ska du googla det och så ska du liksom lita på att det blir rätt. Och Ja, så ska precis. du göra det, kommer inte du göra. Då hade Nej, du bara... Varför kan den äldre generationen så mycket? Och vi Ja, kan men så därför att lite. de var tvungna att göra saker själva. Vi är inte det. Vi ringer någon. Ja. Ja, typ din pappa. Men kommer inte kunskap försvinna då? Jo, det är det den gör. Ja. Titta på våra kids. Det enda de gör är att spela eller kolla på YouTube Shorts. Ja. Och sitter där inne och tycker liksom att varför de inte kan få äta glass till frukost varje dag. Det är helt hopplöst. Jag har gett upp. Men du köpte i alla fall arbetskläder till dem. Ja, Det är så jag tänkte försöka. De var ute i 2 minuter. Ja, Ja, bra. snyggt jobbat Micke. Ja, då inväntar vi Helikoptern. helikopter. Är du nervös? Nej, det är Jag inte. är jätte. Alltså saker kan ju gå fel. Ja, Och då är det liksom, har vi ett swimspa liksom mitt i huset. det hade varit skönt. Nej, det hade absolut inte. För hade vi inte haft något tak. Nej. Nej. Tror du att du skulle åka hela vägen ner om det ramlade in? Nej. Tror du inte? Var skulle du landa? Kanske gå igenom första... Våningen? Ja. Och landa i vårat sovrum? Nej, första taket. Ja, bara taket? Ja. Nej, jag tror det hade. Där skulle du ha dämpat. Ja. Tror du det? Jo. Jag tror jag hade åkt hela vägen. Nej.
landat i garaget. 1,3 ton väg. Ja, det är det jag menar. Det är tungt och så från hög höjd sen. Där. Nej, jag är mer nervös över att de ska ställa det bra. Åh! Där är det. Satan! Det är fan vad sjukt. Alltså det är så sjukt. Ja. Det är sinnessjukt. Okej, Kommer nu de blev jag göra det nervös. här med helikopter? Ja. Ja, nu blev du nervös. Säger du Mickis? Jag är nervös. Nu ska vi få ut alla gardinmontörer också. Ja. Lagom till att den kommer. Typ känns lite så här konstigt att alla kommer ju bara, vad är det som händer? Det kommer vara en helikopter liksom bland husen. Ja. Det enda jag är orolig för det är att vi får den på rätt plats. Ja. Alltså att den inte blir sned eller liknande. Och så är jag orolig över parkeringen här ute. Och att Ahlsell-leveransen kommer. Ja, men den får chilla. Ja, alltså den måste ju chilla tills absolut. vi är klara. Men det gör ju lite så här, du vet, det blåser ju satan och det bara så här kommer bli kaos här. Blåser gör det. Nej, men när helikoptern landar. Jaha, alltså, det är rätt dammigt. Satan. Ja, vi måste typ stänga alla fönster. Ja, för att alltså det är sinnessjukt. Jag har ju åkt helikopter en gång tidigare när Livia. Men de kommer inte blev så liten. lågt. Nej, okej, den kommer ganska högt upp. Ja. Eller? Ja, för när jag åkte helikopter då var den ju bredvid mig. Ja, precis. Och då var det liksom, alltså vi stod verkligen så här. Ja. Det var hemskt. När åkte du helikopter? När Livia blev ombiten. Just det. Ja, Det då var åkte ända vi från första gången. Sandhamn. Men Nice. ja, jag är nervös. Jag vill bara att den ska vara på plats nu. Att det Ja, här är jag med. klart. Jag var bara I lite know. så här, det här är lite samma som när pappa sjösätter sin båt. Ja, precis. Alltså du vet så här, man stod ju bara, han var alltid nervös och bara så här, stod och bara, saker kan ju ske liksom. Ja, så är det ju. Ja, så är det ju alltid. Alltså en strap kan gå sönder och då bara, alltså jag vet inte. Nej. Saker sker. Saker sker. Ja, Shit happens. shit happens. Ja. Men det får bara inte hända nu. Okej, men nu kör vi. Nu kör vi. Hur fett var det där? Ja, det där var fett. Det där var fett på riktigt. Ja. Det var coolt att få den på plats. Vi låter den vara inpackad. Vi gjorde den här om... Ja, och jag ber om ursäkt om det var lite skakigt, men jag var lite nervös. Ja. Och jag hade grus i hela ögonen så jag såg ingenting. Alltså otroligt duktig på att ratta helikoptern. Alltså nu vill jag ta helikopterkörkort. Är det så? Ja, alltså förstår du fett om jag hade tyckte kommit du var in ballt? och bara kört helikopter. Ja. Ja. Har du sett en helikopter så nära någon gång? Ja. Och du har ju åkt ambulanshelikopter. Jag glömde bort det Ja, redan. igen. All right, då står hydrofonen Då står det här. Så nu börjar jobbet med det. Nu är det trallbygge. Nu är det trallbygge. Faktiskt ännu närmare. Ja. Ja. Så har Robin Tjena, här Rille. fixat... ja, Ahlsell. Rille kallas han. Ja. Ja, han fixar fin transport. Jaha, eller säger vi inte Rille i video? Eller säger vi Robin då? Ja, ni säger Rille i videon. Ja, för Rille, för mig är han Rille. Ja. Ja. Det var Robin, vem är Robin? Ja, vem fan är Robin? Okej, nu kör vi på lite här. Vi återkommer. Vi återkommer. Vad gör du nu? Ska bära upp plank så vi kan täcka spår. Ah, snyggt. Kämpe. Alla har ju sin slam. Ja, jo. Det ska slitas generationer. Exakt. Nära på utsliten. Nej, stark farsan. Herregud. Där har vi inte någonting på honom. Kul att du står och tittar lite på när han jobbar. Står och filmar. Jag älskar när föraren kommer med ett leende på läpparna. Ja. Hej! Ja, men det är så. Det ska vara glatt att jobba. Ja. Jag blir alltid nervös när det
kommer grejer och sådär. Speciellt om det är helikopter, men även så här. Jag fattar inte vad det är. Nej, det ska vara rätt. Ja. Det är väl det. Ja, Det ja. ser väl inte rätt. Nej, precis. Märkte du att Mickis, så fort det här virket skulle komma, då drog hon. Ja. Hon var pes. Ja. Snabbt som öga. Men varför? Nya naglar eller något. Hon kollar på de flashiga lyften. Ja, men hon gör ju det. Ja. Helikopterlyft, ja, då ska man här och titta. Men när det är såna här, nej, det här har varit så många gånger så jag skiter i det. Exakt. Sen när vi lyfte helikoptern och fick ingen vara i huset, så kanske därför hon kom ut. Kul att hon inte är här. Försökte gömma sig där inne, det gick inte. Vad gör du ute? Jag tänkte bära. Va? Jag drar. Ska du dra? Ja, jag måste göra det. Ja. Tyvärr. Annars, jag hade gärna hjälpt till. Ja, jo. Men vi har massa grejer till det sen som vi kan Jo, göra. jag vet. Jag får jobba helg här. Ja. Vi har 2 skrivbord vi behöver bygga Ja. i barnens rum. Ja. Med lite hyllor. Och vi behöver lite hjälp. Det Vi löser kommer sig. över på en middag, lite öl. Ja. Bygger vi lite Jag är lite Ha lite swimspa i alla fall. Ja, Ja. kan du få bada Hur lite? fan ska vi hinna jobba då? Jo, men vi gör det. Och så kan vi bada lite emellan. Så Ja. när vi bygger lite mer. Det låter bra, Rille. Vet du vad jag tycker låter bra? Det här ser bra ut. Jag vet hur mycket Jens får på jobb i helgen. Ja. Ja, det gör man. Vet du vad det är för dag idag, Mickis? Torsdag? Ja, vad heter det på tyska det? Jag har ingen aning. Durstag. Deliver Durstag, ja? Men vad var det som var kul? Nej. Nej, det är ingenting. Nej. Jag stod i jorden när jag filmade. Ja. Alltså, Ja, ibland kom det riktigt så här piskande. ja, och jag har ju liksom så här, du vet, glowy smink. Det bara Ja, det har inte jag. fastnar. Jo, men det har du ju. Glow är smink. Sminkade ju dig i morse. Exakt. Ja, nej, men det här blir bra. Ja. Det här blir grymt. Så nu börjar ni göra trallen idag, eller? Ja, ja. Ja, bara Stor- det. stor. Bara smäll upp den. Ja, visst. Och hur lång tid kan det ta? Jag kan inte tänka mig att det kan ta mer än ett par dagar. Hopp. Va? Hopp. Nej, men vadå? Du smäller upp stommen, lägger på Ja, men det är plankor, klart. spikar dit och Hur sen många skruvar tror du? kanske 1000? Är det för lite? Ja, bara till balkskorna är det 2000. Ja, oj. Ja, det är lite jobb. Ja, det är lite. Och ni är 2 pers, för vi har fortfarande inga vänner. Nej, Alltså, alla vänner vi hade kom Ja. fan inte hit, Nej, känner jag. precis. Ni kan ju gå och bada i sjön. Ja, det lät ju skönt i och för sig. Ja, men ni får inte låna vårt swimsuit. Ja, Ni har inte hjälpt till ett skit. exakt. Ja. Ni kan bada i sjön. Ja. Nej, det, är kön. det är dina föräldrar som får komma hit. Vad sa du? Det är dina föräldrar som får komma hit och Ja, bada. så är det. Och Rylle. Ja. Rylle får komma hit. Är inte din pappa i Stockholm också? Jo. Men han får inte komma hit. Nej. Jo, han får fan komma hit. Ja. Han har också hjälpt till, men på ett annat sätt. Ja. Än fysiskt. Ja, Ja, psykiskt. psykiskt. Kolla Mickis! Jag vet. Ja, vi filmade här några dagar Ja, efter vet nu. Du, vi har kommit på att det är typ nästan exakt en vecka. Nej, det är 5 dagar efter. 5 när dagar efter. Ni såg att vi fick poolen inburen. Och ursäkta att jag ser ut så här, men jag har precis spelat in ett samarbete. Ja. Men gräset har börjat växa. Ja, nej, jag tycker det är så jävla coolt. Den är lite luggsliten och det har ju varit sjuk torka. Ja, men det har varit regn i 2 dagar, eller så här, lite sämre väder. Så Ja. att, och det tackar vi för. Det gör vi. Ja. Och vi kanske mest ska kolla på där jag står. Ja. Hur nice? Ja, jag orkade inte ta bort presenningen. Nej, Så jag är ledsen. alltså, men vi är inte klara. Alltså jag och farsan har slitit Ja. så hårt. Alltså, ni kommer Vi gå snackar sönder. 8 till 8. Ja, det är sjukt alltså. Ja. Det är hela dagar. Och vi kanske ska visa ditt finger hur det läker upp. Ja, du ser det då. Jag ser det. Och varning allihopa. Ja. Nej, det är inte så farligt nu faktiskt. Jo, men det är ganska vidrigt faktiskt. Men det har ju börjat liksom, du har ju fått spasmer. Ja, det är jättekonstigt. Sluta! Så något är ju obviously ganska trasigt i det. Ja, Men, så är det väl. Ja, men det här, alltså... Jag tror det var ganska svårt att göra runt här. Ja, Men vi fick till det. Och Ni sen fick är till det. ju... Ja, trä.
Det är ganska svårt att få det rakt. Ja. Men nu har jag fått lära mig hur man bygger en altan. Ja. Jag tycker det har varit kul. Ja, kul. Hänga med farsan. Och... Ja, ni har slitit rejält liksom. Ja. Men det blir ju så himla bra. Ja. Jag tycker ni är grymma. Så faktiskt. är det. Ja, Så är det, Mickis. så är det. Men då kanske vi ska tacka för oss den här gången. Och nästa gång vi filmar så kanske den är klar. Ja. Jag hoppas på det. Ja, alltså den ska vara klar imorgon. Den måste vi klara imorgon. Mina föräldrar åker hem imorgon. Precis. Men du har ganska mycket trall att skruva sen. Jag vet. Vi har ju bara satt det i vissa berliner. Så att vi ska skruva sen. Ja. Det blir Och spännande. så sen ska vi fylla den här... Fan vad stor den var. Den är stor? Ja. Ja, det är nice. Eller hur? Nice. Sen ska vi ligga och bada, så måste vi fixa utemöbler. Men det är liksom långt ner på priolistan. Ja. Så vi får liksom köra på. Vi får ha så här i sommar. Du, efter det här, jag varken orkar eller ha råd med något annat. Nej, jag vet, vi får hänga här. Vi får ta ut handdukar, kuddar från soffan. Ja, Alltså vi får bara lösa det. vi får göra det. Det är så det får vara. Jag tror att de flesta som bygger hus eller har byggt hus känner igen sig. Yes. Du har ett till uppdrag. Bara. Måla baksidan. Varför det? Jag ser det inte. Nej. Can't see it. Okej. Då finns det inte. Nej. Nej, Var det men vi rätt? löser det. Men det kommer. Vi har slitit. Nu kommer vår härliga granne Ja, här. med lite vatten. Ja, Perfekt. riktigt bra. Vi Det behöver vi. Vi ses i Ha det gott. Hej hej.